det känns som att jag skulle, hade jag bott i Borlänge och varit i samma ålder som, så hade jag varit med i 20 plan färg, tror jag. Så det är liksom, den är skriven på samma sätt som jag skriver låta. Så att det kändes bara hemma. Det var första låten jag valde. Man får inte välja, alltså alla får inte välja. Men jag valde den. Men jag bara gjorde klart den och sa, den här ska jag ha.